Inside IFK presenteras av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Alten & Company. Det är många som har dragit honom den här kvällen. Det tog också lång tid in i omklädningsrummet, men nu har du fått lite tid att analysera någonting i alla fall i huvudet. Vad är dina tankar så här? Nej, först och främst så må vi ju gratulera Skövde, syns jag. De visste då, de vinner bra, komfortabelt idag och har vunnit 3 matcher, så de förtjänar att gå vidare. Det må vi ju anerkänna först. Men när det gäller vår prestation idag så har vi väl det är väl en 10 minuters period i första halvlek där vår anfallsspelet vårt stoppar helt upp och vi klarar inte att vinna dueller nog och få bollsläpp nog och så samtidigt som de löper extremt bra på oss, så det är lite trist. Jag syns att killarna hade förtjänt att avsluta säsongen med en bättre känsla än det de har sitter med nu. Det är som du säger, den 10 minuters perioden ni förlorar 8-0 om jag minns rätt, och du använder 2 av dina timeouter där. Efter det så känns det som att det blir någon form av letande, ett jagande av olika sätt att lösa den här knuten. Hur tänkte du då? Nej, alltså det är ju uppenbart när man går till halvlek, jag vet inte hur många minus det var, 7, så kan man liksom, och man har en känsla att ingenting fungerar, så man kan inte sitta i 15 minuter till och bara kolla på att liksom skipet går. Vi blir eniga om att försöka att göra något lite drastiskt, och enten så får man träff på det eller så får man inte det. Så vi gjorde något försök där, och så ja, så det fungerade ok med 7-6 anfallsmässigt, men vi fick inte stopp på det defensivt, så men vi måste göra ett försök. Så på slutet så var ju matchen kört, men jag syns i alla fall att vi visar att vi fighter in. Energinivån och det som vi såg i de 2 Skövdematcherna, egentligen både första och nummer 3, har vi inte riktigt fått sett här. Hur kommer det sig? Det är svårt att svara på egentligen. Det var ingen tvil om att spelarna var taggade till match. Men den lilla perioden, jag syns också att vi startade matchen bra. Producerade bra med chanser offensivt. Står egentligen bra i uppställd försvar, men vi har problem med hemspringet. De kommer som bara det efter oss där med våra 2 byten. Så, men så är det som sagt den 10 minuters perioden. Det virker som den, det är ju mänskligt det. Det är ju klassiskt att när man liksom inte helt klarar att vinna sin kamp, så faller också liksom intensiteten lite, och då kan det se ut som man inte fighter, men det är mer osäkerhet än liksom manglande vilja, helt klart. Nu är säsongen slut, snöpligt, men så är det även om ni gick till semifinal. Hur blir det till hösten? När får vi veta om du är här och coachar? Nej, alltså den processen är väl inte helt klar än, så det vet jag faktiskt inte själv. Men jag har lite lust att lyfta blicket lite väck från den matchen här, och jag syns, hvis man ser på säsongen totalt sett, så syns jag vi har gjort en godkänt plus säsong. Jag syns spelarna ska vara stolta av det de har gjort. Som sagt, man har bytt ut, man har tappat någon av de som skorte mål i fjol utan att egentligen hämta in så många nya. Levererat en stabil säsong med en tredje plats, en semifinale, gjort någon bra fighter, någon dålig prestation, men jämnt över så har vi kommit ett snäpp vidare, följer jag, och min ambition har liksom varit att vara med på att sätta klubben i och laget i position till att vara en av guldfavoriterna till nästa säsong, och det menar jag att vi är nu, och nu ska vi jaga de andra och säkra oss att vara ända bättre nästa säsong, så ska det bli en extremt bra säsong nästa år. Du har satt ett sätt nu den här säsongen, du har kommit in och visat så här är det jag vill sköta det och träna och så vidare, och du får några spjutspetsar till nästa säsong om det nu är du som coachade. Vad är det du vill ta vidare nu? Vad är nästa steg? Nej, som jag sa till någon i tidningen här nettopp, att jag tror vår en av grunden till att vi har haft en bra säsong är att vi har haft Henningsson gånger 2 i mittförsvaret. Det skapade en viss stabilitet. Samtidigt så är det också
Det att vi inte har mittsex i mittförsvaret ger oss också någon svag eller konsekvenserna det är någon svagheter i kontringsspelet men också i hemspringet i förhåll till att vi har två byten. Så jag tänker det vår största utvecklingspotential och kanske viktigaste fokusområde är att göra Ludde och Bess omtitt så att vi fokuserar på att de kan stå både defensivt och offensivt. Bara vi brukar mycket tid på det. Då tror jag vi lyfter oss som lag. Och så gäller det nu att bli ha en enda bättre plan B i försvar och jobba liksom bättre 7-6 spel. Det har varit mycket grund i år och vi har kommit långt på det men och så är det någon som du ser någon spetsspelare som också kommer till som kanske kan göra att vi kan variera typ av anfallsspel mer. Du får ta hand om spelarna. Jag hörde att ni skulle träffas imorgon och prata igenom det här och lycka till med det och så hoppas jag att vi ses till hösten trots allt. Tack för det. Tack du. Inside IFK presenterades av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Alten och Company.